Hej och välkommen till min YouTube-kanal. Här kan du se en hel del klipp på parodier på kvinnor som jag gör. Ja, det kanske låter lite konstigt än vad det är. Men du kommer få möta Maria Montazami, Eva Rydberg, Malou von Sivers, Petra Mede, Lotta Engberg, ja, you name it. Och sen så finns det också en hel del klipp på saker som jag har gjort på scen och även på film och i TV. Och en hel del andra klipp också. Och så glöm nu inte att klicka på prenumerera så missar du ingenting när jag lägger upp ett klipp eller något liknande. Så välkommen till mig!